Cool, yeah. Jag inser också att ni verkar ha era fina F-21 skins, så det har inte jag. Nej, jag behåller det gärna. Ja. Det är lättare att se dig då. Jag har fattat. Våra helikoptrar är i alla fall i farten. Så. Det här är ju en bamsebas. Ja, den är lite större jämfört med vad vi är vana vid. Ja. Och du vet om hur formationsstart brukar gå till, Daniel? Jag har inte gjort någon, men du får gärna dra jag kommer att räkna ner. Och då släpper du bromsarna på noll helt enkelt. Förstått? Yes, ett ögonblick, jag måste bara ställa in vissa grejer här. Eller, nav. Men gud vad den laddar, det är någonting jag stängt bra. Så. Vi kör en steg två, va? Start. Vi kommer köra full fart fram till brytpunkt 1. Och sen så kommer jag gå på max mil, det vill säga inte efterbränningskammare. Man ska ju göra start på steg 2. Stå på bromsarna. 3, 2, 1, 0. Bryr dig inte om tornet, jag har starttillstånd åt oss alla. Kör du roterar? Mission roterar. Mission airborne. Och som sagt, fram till brytpunkt 1 så kommer vi att leka med hålla relativt hög fart. Men kom ihåg att vi också kommer hålla relativt låg höjd under större delen av färden också. Men det är inte en lång färd. Ni hänger på? Ja, hyfsat. Jag saktar ner till zon 1 då, så att jag har tappat er för jag fick... Vi ser dig fortfarande. Jag ser inte... Du ligger lite högt bara. Ja, ah, okej. Okay. Men jävlar. Där, jag ser det. Oj. Bra. Max mil nu. Vi kan lika gärna göra det nu istället för zon 1. Så stäng av efterbränningskammaren. Så ni får ju avgöra själva om ni vill ligga över bergskammen eller om hur ni gör vid fällningen, men det kommer bli lite ont om utrymme. Yes, och där var valde min. Tror du gå in på högsta fart, fäller men vad fan? Min kapsel är laddad på samma sätt. Men vi är ju inte på B3. Det var B3 som var IP, va? Ja, jag är på väg in mot M4 nu i alla fall. Ja, min står bara på B3. Ja, min glitchade. Insåg jag. Jag har målet i sikte klockan 12. Jag kommer fälla kapslarna om 3, 2. Eller vänta lite till. Ursäkta, är B3 målet eller? 4 är målet. B3. Kapslarna är iväg. Och uppenbarligen så har alla våra
Vars tusan är... Här kommer mina kapslar. Det här vill jag se. Tre alltså. Ligger på bergskammen alltså. Jesus, vad är detta för bana? Träff! Helvete vad mycket träff det där var! Nej, jag ställer in B4. Jag ska gå på B5. Fan, jag ser inte mina bomber ens. Jag tror de glitchar för att vi fällde dem över ett berg. Jag fällde mina. Nej, där kom nästa. Helikopterna jag träffade. Där var en träff från din sida, Airfix. Okej. Okay. Ah, ja. Jag såg träffen i bakgrunden. Men jag känner mig jävligt otrygg här med tanke på att... uppenbarligen är fel jävla saker laddade i motmedelskapslarna. Vi syns hemma vid basen så vidare in. Hur går det med din fälling, Vision? Jag är på anflygning nu. Jag ser röken från era bomber. Shit. Nu ska vi se. Vad har jag för indikation? Jag har ingen indikation. What? Där, nu ska vi se. Varför det... Hudden, snäpp. Hallå? Kom igen, där nu. Kom igen. Jag håller på att få red out här så jag behöver sakta in lite. Nej, jag fattar ingenting. Någonting är fel. Jag har siktlinjesindikatorn på anfall. Ett ögonblick. Jo, jag satte den just det. Cyklindersindikatorn på anfall. Och rak anflygning mot brytpunkten. Jag är nere. Hej då, hej. Shit. Vad hände? Nerskjuten. Av en stinger dessutom. Fan. Surt. Ja. Airfix, hur står det till med navigation för din del? Jag är på väg mot B7. Samma här. Vi får se vem som når fram till basen först då. Jag tror i alla fall att jag har lyckats ta mig ut ur hotområdet i alla fall. Ja, jag svänger. Men då har i alla fall den flygburna delen av fiendens assets neutraliserats. Brytpunkt 3. Jag hade ju problemet att min blytpunkt inte ville uppdatera automatiskt. Så jag var ju tvungen att gå in manuellt. Precis. Ja, och jag innan det då gick jag runt i en cirkel för att försöka hitta allt tre igen. Men ja, kan jag vara det som strurade till det. Tjur är på marken. I ett stycke fängång skulle faktiskt. Jag är lite förvånad. Så parkeringsplatsen är som man svänger in ungefär vid tankflygplanen då. Vi har aldrig kört ett uppdrag där alla tre har återkommit till basen helt skillnade. Nej. Och det här är första gången jag landar helt skillnad också. Så jag kanske inte ska säga så mycket. Så ni får välja, antingen så fixar jag några av buggarna med det här uppdraget och vi spelar om den så går vi rakt på uppdrag 4. Nej, jag tycker vi går på nästa. Det beror på vad... Alltså egentligen, ni stod ju ut era mål så det är ju nästan klart det här egentligen. Ja, så nästa uppdrag kommer antagligen vara utmanande på ett helt annat sätt. Det här var ju nästan mysflygning så att säga. Ja, visst. Utom alla tekniska problem. Ja, det var faktiskt tråkigt att höra. Jag gillar att det var... Alltså, jag gillar regnet. Det gillar jag. Vad sa du? Jag gillar det dåliga vädret. Att det regnade, det tycker jag var bra.
Du kommer älska nästa uppdrag, det har ju jag det. Ja, ja, just det. Ja, alltså grejen är ju att när det är helt mörkt i DSS, då är det nästan för mörkt. Då är det enbart instrumentflygning. Det är inte rätt, kan jag säga. Som sagt, möjligtvis att de försöker förstärka målet med att patrullera i närheten av det, men i sådana fall är det med dedikerade markfordon och knappast liksom. Det skulle vara Strikers eller Bradleys. Okej, Airfix får äran att köra kanta. Yes. När Vision bromsar känner sig redo. Vision redo för... bromsar på. Tre, två, ett. Shooter roterar. Mission roterar. Väljer inställ. Jag går ner till zon 1. Zon 1. Släckte du efterbränningskammaren, Airfix? Nej, jag är fortfarande på zon 1. Okej, då har jag kommit lite för långt bort från dig. Det är någon som flyger min ställen ute. Och jag flyger... det är, jag vet inte, jag flyger förbi någon nu. Ja, nu det, har jag tapp. Nu, jag fäller in i ställen. Det var där det som fick... ja, jag ligger efter Vision nu, så jag hakar på som flera. Nu kommer jag bara följa. 12 km från stig, Vision, stig. Ah, det där och... oj. Ah, det är så mörkt. Det är så mörkt. Och jag såg det hända också. Det var verkligen bara stig, Vision. Damn. Ah, ja. Ja, men det här är ju inte... till och med X-Plane är ju lättare att flyga mörker. Mot... mål. Jag tror att jag ser dig där framme, så... betoning på tror. Och det andra är... att flyga rakt in i en, liksom... oh. Berg. Typ. Okej, okay, jag ligger mot B4. Jag slår över till... oh, det borde jag inte gjort. Ja. Vi har... jag ser det brinnande klockan 1. Shooter tar höjd för... oh... banbelysningen på Betty är ju tänd också. Det gick inte iväg något, va? Nej. Om det gör det så ser det inte. Jag ser det.
Nu. Nu gick du iväg. Får vi bara vänta tills vi får den belysningen vi behöver då? Där! Tada! Jag ser målet. Jag ser det igen, jag ser målet. Men de där lysbomberna kommer inte vara akt... Ja, nu! De ligger ju perfekt, sweet. Erik! De ligger ju fan helt perfekt! Sweet! Okej, okay, då var det min tur då. Att misslyckas. Raketen är iväg och de går för högt. Nej! Träff! Full träff! Fucking hell, full träff! Virtuell high five genom mikrofonen. Snyggt. Och jag får bra video också. Jag var så övertygad om att de där skulle gå högt. Åh, herregud, vilken jävla känsla alltså. För attackraketerna har aldrig varit min forte. Nice! Nice som fan. Då är det bara en sak kvar då. Ja, jag går ut mot B5 nu. Yes, Shooter ska köra akt poss för B5. Kör du EBK, Erik? Ja. Ja, jag ser dig fan. Den är bra som ledstjärna. Blänk över Nevada strand. Ja, B5 är annorlunda för dig än vad det är för mig. Så mitt navigationssystem har antagligen gått bonkers. Men jag ser dig där framme, så jag försöker ansluta på det. Okej, okay. Jag kör inte så fort just nu. Nu Erik, ska du klara det hem till fikat? Min siktlinjesindikator vill inte gå in i landningsläget. Aj då. Ja. Du ligger rätt bra ändå. Jag tycker ni borde kunna ta det här visuellt på två. Det är bara det att jag, nu har jag faktiskt lärt mig att använda skiten också. Snyggt, det här är ju perfekt. Ni gör det ju perfekt idag. Jinxa det inte nu, för guds skull! Men varför vill inte... Nej, jag kan inte få den att slå över. Kan vara någonting jag missat, men... Oh, right, Shuro kommer in för landning. Ja, det är snyggt. Du också kommer ta det här. Jag behöver inte... Jag behöver ha lite mer fart bara. Kanske lite mer gas. Ja, jag är på väg. Jag har röd lampa i cockpit så. Jag har reversatorn igång så gasen är ju inga problem på så vis. Jag ser för tidigt. Du är jämme. Hade jag överlevt så här långt, då hade jag bara haft taxningen att oroa mig för. Den har man fick lampan till. Snyggt jobbat, båda två. Alltså, jag är förvånad. Sh-
Airfix, kan du göra mig tjänsten av att lämna ficklampan på så att jag vet vart jag ska texta någonstans bara? Det är uppfattat.